Välkomna till en ny tutorial. Idag kommer jag att tolka Marie Antoinette, en klassiker i den franska kulturen, och den här looken kommer bli minst lika söt som alla bakverk som kommer därifrån. Jag kommer börja med basen, och Marie har ju väldigt ljus hudton, precis som jag egentligen har, så att jag använder mig av en vit ansiktsfärg som jag bara blöter upp lite med vatten och blandar ut den med en vanlig foundation. Alternativt kan man använda en väldigt ljus foundation, det funkar minst lika bra. Och jag använder bara en stor pensel här och täcker hela ansiktet med den här färgen helt enkelt. Fram och tillbaka bara. Jobbar in den. Jobba även ner på halsen och upp kring hårfästena så att det verkligen täcker. Och som ni kan se nu så vart mitt ansikte rätt så vitt. Alltså jag kommer ta en liten pappersbit och så kommer jag försöka ta bort det allra värsta med färgen. Och detta är för att målet är ju egentligen inte att se ut som ett spöke eller som någonting som passar bättre hemma på Halloween. Utan vi jobbar bort lite av färgen just i mitten av ansiktet så att vi faktiskt ser lite levande ut också. Gnugga även bort eventuell färg som hamnar på ögonlocket, eftersom vi ska fästa ögonskugga där sen så vill vi inte ha flera lager som gör att det inte kommer fästa så bra. Sen använder jag bara ett enkelt vitt transparent puder så att vi sätter den här makeupen och det håller hela dagen. Vidare fortsätter vi med ögonen. Här använder jag min favorit eye primer från Too Faced. Och jag använder bara en liten, liten klutt och jobbar in över hela ögonlocket. Nu kommer jag använda mig av Dior's Trianon palett. Och jag använder mig av den blåa skuggan, den rosa skuggan och sen den citrongula skuggan. Och jag börjar med den blåa och jag packar in den på ögonlocket. Och de här färgerna är rätt så ljusa, väldigt skira av sig. Så att vill man ha mycket färg får man jobba rätt så länge. Eller komplettera med någon annan färg från en annan palett. Men jag trycker på färgen här så att vi bygger upp intensiteten. Och sen på i själva globen lägger jag den rosa skuggan. Och den här är väldigt lik hudfärgad, eller den är väldigt skir av sig, precis som den blåa. Så att den ger bara lite fint skimmer och sen att det blir lättare att skugga ut den blåa tillsammans med den rosa. Och sen under den underfransraden så kommer jag fortsätta med den blåa ner. Så jag går tillbaka till min lite hårdare pensel och trycker på den under vid fransarna.
Sen kände jag för lite extra skimmer, så jag går på med en ögonpenna som skimrar lite i blått i vissa ljus. Den lägger jag i inre ögonvrån, och här kan ni självklart använda en annan skugga om ni vill, eller något vitt eller highlighter eller liknande. Men jag tyckte den här gav en lite cool effekt, för just i vissa ljus så blinkar den här ögonpennan till lite. Sen för att förstora ögonen och se lite piggare ut så använder jag mig av en vanlig vit eyeliner och lägger den på vattenlinjen. Och det här förstorar upp ögonen, ger ett piggare intryck. Sen kommer jag ta den citrongula skuggan från paletten och lägga den i inre ögonvrån. Jag plockar upp den på pekfingret och bara trycker dit den. Slutligen går jag på med min favoritmascara. Och här försöker jag bara få fransarna separerade och svarta. Vill ni ha lite mera längd så kan ni gå på med ett par lösögonfransar. Måla även underfransarna så att ni förstärker intrycket av lite större ögon. Slutligen så behöver vi ett par läppar, och jag använder mig av ett lite orange, nudigt, rosa läppstift. Och jag går på och försöker skapa en liten klassisk pussmun här, så jag fyller inte i hela läppen, utan jag håller mig i mitten av läppet och i mitten av läppen och skapar någon slags dockmun, så att säga. Slutligen trycker jag av läpparna emot en pappersbit bara, så att de inte är jätteglansiga utan lite mer matta. Sen här får ni göra hur ni vill, men dags att fylla i brynen om ni inte redan har gjort det, och lägga lite rouge på kinderna. Och här kan ni ta i. Jag tog väldigt mycket färg på mina kinder här, och sen använder jag mig av en annan borste och torkar bort lite bara. Och där är den färdiga looken. Så kan ni sätta upp håret om ni vill i någon slarvig uppsättning med lite blommor och locka två slingor vid öronen och låta dem ligga framme. Tack så mycket för att ni har tittat, så får ni ha en fantastisk fortsatt dag. Tack och hej!